Resa till OS i Aten. Jag tror det kommer bli väldigt jämn omröstning ikväll. Ja, i fjol så tajtade det till sig något ordentligt på slutet. Hej. Mitt namn är Tony Rickardsson. Jag tänkte bara passa på och säga grattis till Annika Sörenstam. Jag tycker det var jätteroligt att hon tog sig tid att komma hit. Själv har varit här de senaste 7 åren. Helt i onödan. Nej då. Jag är inte bitter. Annika, det är en värdig vinnare. Det såg man i dokumentären på TV. Hon har ju en otrolig karisma, den tjejen. Och humor. Yes, det var ju gags med till att tiden här ute på toren. När hon skrev autografer och stav Annika med C istället för K. Prata om sin man som heter Gary. Jag menar, man blir ju mörkrädd för fan. Hur tråkig får man bli egentligen? Nej, men fan på att hon kallar sin mans kalsonger för klubbhuset. Jag är inte bitter. Nej, golf, det är mycket, mycket tuffare än man tror det. Tänk er själva att gå en ganska lång promenad en gång varannan vecka. Med bara en kille som bär alla dina grejer. Pegga som går av. Lammullströjan sticks. Och så publiken som viskar alldeles för högt. Det måste vara väldigt påfrestande, det förstår jag ju. Man får mjölksyra i pekfingret och blöt lite potatissalladen slut i cateringtältet, jag menar. Hallå, tröttsamt. Visst, man kanske får en 10-12 miljoner som plåster på såren, men det gör runt på vägen dit. Och USA-torens bootcamp, där kan vi snacka tufft. Väckning klockan 10. Liten brunch. Äta gravlax med nymålade naglar. Och sen är backswing med 8 Rolex-klockor hängande på handleden. Hallå, träningsverk! Och så sen, efter en snabb 3-rätters, så måste de knälla in sig i 12-sitsigt privatjet och flyga hem. Säg så här, man är en ganska liten människa efter en sån dag, det förstår jag. Och överklassport? Nej, det kan det ju inte vara. Golfen som är så jättestor i tredje världen. Gatgolfen i Brasilien, den har jag mer talas om. Det springer pojkar och flickor omkring och slår med golfklubb och gjorde gamla tapasrester och korrigerad plåt. Det har ni väl sett. Jag menar, det låter ju som om golfen skulle vara folkligare än fickpingis för fan. Jag säger grattis Annika, nu har du visat vägen. Nästa år kanske en koronspelare kan få pris. Eller Fia med knuff. Mitt namn är Tony Rickardsson och vill ni någonting sitter jag i baren med Wassberg. Nej. Robert Gustafsson. Hello,